då har vi tagit oss till Arlanda. Jag vet inte hur det här gick till, men jag har redan tappat bort Elis. Avstängd för service. Okej, nu var det så här att Elis biljett, den vill inte checka in bagaget. Ja, maskinen är fel. Först kan inte jag checka in via telefonen. Sen ska jag inte tydligen kunna checka in på maskinen heller. Du ska inte krångla, Elis. Ja, fan vad jag krånglar. Nu ser det ut som att Elis ästa, alltså att han får flyga till USA, har gått ut. Så nu vet vi inte riktigt vad vi ska göra. Krångel, krångel, krångel. Hej och välkommen till kaoset. Tack. Rakt framför mig här nu så håller de på att beställa ett nytt ästa. Så att Elis ska kunna få följa med. Annars kan han tyvärr inte följa med. Och tiden börjar rinna ut. Jag kan inte följa med er. Så jag får stanna hemma. Men så hur försöker vi lösa det här? Ska försöka kolla om vi kan boka om biljetten. Kanske åker imorgon. Mm-hmm. Du har ingen dator nu. Men hej. Va? Nej, jag har den. Men den måste jag ta med. Nu måste vi få. Då gör vi så här, Elis. Och nu hinner vi inte, nu måste vi. Ja, nu måste vi måste dra. Satan vad bråttom det blev. Springer vi här. Vilken gate är det? 66. Spring, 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 spring. Hade vi inte bråttom? Vad händer nu? Så, back to action. Såklart. Det är gaten längst bort. Ja, vad fasiken hände där? Elis blev inte med. Elis blev inte med. Han blev kvar här. Vad fan fick en Elis? Ja. Han blev kvar. Allt är bara en jävelsk plan från min sida. Jag ville ha dig för mig själv. Nej, jag är enormt irriterad faktiskt. Irriterad. Jag tycker synd om Elis. Stort och du in i planen. Vad sitter du någonstans? 24A. Som i 24 asshole. Okej, så här har jag min lilla kudde. Jag har fått en vatten. Jag har fått en filt och hörlurar. Vilken grej. Det är fint väder. Jag har en liten tv här. Ja. Det ser bra ut. Make sure your own mask is correctly fitted before helping anyone else. Okay, in the unlikely event of an emergency landing. Nej, jag vet inte. Elis, nu ser jag saknar det här vid min sida. Okej, okay, så det här är det jag har fått nu då. Voila. Kyckling, broccoli, potatismos. Jag har en liten sallad här också. En liten kakgrej och knäckemackor. Många av er vet redan att jag och Erik, vi äter ju inte socker. Det är ganska bra på ett sätt, för att det är, folk blir så glada när man kan ge bort en godis eftersom, jag vet inte, det verkar som att många inte tycker om det. Och jag har ju här en liten kaka som jag skulle kunna ge bort. Vill ni ha den här? Vill ni ha den här? Då är vi i Los Angeles. Nu är vi här. Nu är vi äntligen här. Fast vi är en man kort. Vi är faktiskt en man kort. Det känns konstigt. Han kommer imorgon om allt går som det ska. Undrar om, jag tror att han kommer vara sur när han kommer. Så där då. In i Dodgen. In i Dodgen? Jag har aldrig åkt en Dodge. En Dodge. Nu där, jag kommer flyga. Titta, en Charger kompis. Hi Charger. Nu är vi alltså i flygplatsområdet. Nu ska vi åka bil ungefär i...
Ja, där. Nu är vi framme. 217. Det är alltså... Wow! Det är vårt kontor. Hi there! Hi! Don't be scared, it's just my son. And a camera. And a camera. Så det här är grejen. Jag sov 2 timmar i natt. Och jag sov 1,5 timme på planet. Det blir 3,5 timme. Och jag är helt slut. Men vi är i Los Angeles. Och det är fint. Okej, så nu har vi one thing to do, and that's... Ja, vi ska sätta upp den här vita saken i alla fall på väggen. Man sätter nålar och sånt för lappar. Så... Nu håller du även på att sätta upp en lite lyxigare korkvarianten. Ja. Oh. Men hur länge har ni haft kontoret? Vi har haft det här kontoret i... For how long have... Ja, since 1st of February. Sen 1 februari. Mm-hmm. Så det är liksom... Det är dags att korken åker upp. Nej, jag vill ha... Har du fått på den redan? Ja. Nej. Är den på redan? Nej, den verkar helt sned. It's my fault. You know, it's slightly, just slightly. A just a little bit. Yes. Look at that. It's breathing. Why is it breathing? Because it's alive. No. Nu är vi äntligen på väg bort från det här kontoret. Efter vi har ändrat lite på krukväxter och hängt upp de där tavelgrejerna och klagat lite på lamporna, så är vi på väg. Det där är Oprah Winfrey Network. Vad menar du? Oprah Winfrey. Det är hon som hade den här Oprah Winfrey-showen. Det är hennes egen kanal. Jaha, va? Det kan du sikta på. Ja, Skata Sweden Network skulle kunna stå där. Ska vi snurra till middagen eller? Vad betyder det? Vi snurrar till middagen. Nu snurrar vi till middagen. Nu är vi igång. Ja, nu sitter vi här och väntar på det vi vill. Det ska bli lite att käka. Vi är helt slut. Just nu har jag ingenting kvar i huvudet. Alltså jag har noll energi. För vi har väntat alldeles för länge med att äta. Åh, jädrans vad gott. Mm. Nu blev det värt att leva i plötsligt. Nu ska vi se. Det ser gigantiskt ut. Känner du dig piggare? Ja, men jag känner mig lite... Nu känner jag mig trött. Ärligt trött. Men jag känner mig mer... Alltså jag känner på riktigt att kylan har försvunnit. Och att jag har börjat få värme i kroppen. Hudfärgen börjar komma tillbaka. Ja, den kanske börjar komma tillbaka. Men det är liksom... Jag känner mig som en... Jag mår ju bättre nu. Men nu känner jag ju å andra sidan att vi har varit igång i nästan 24 timmar nu. Du lite längre än jag. Holy Mac. Slowly. Nu är jag äntligen hemma här. Och här kan vi se min säng. Titta på den. Ser inte fantastiskt ut. Nu ska jag gå och lägga mig. Så jag säger tack för mig idag. LA. Nu kör vi. Peace out. Have a happy face.